uppgift 20, bestäm ekvationen för den exponentiell funktion vars graf visas i diagrammet. Okay. Exponentiell funktion ser ut så här, i är lika med, oj, tjock, det gör ingenting. C multiplicerar med a upphöjt till x. Det var den som ni har lärt er. Så det betyder c är 25, så enkelt är det. Det vill säga c är lika med 25. Och då kan vi använda den här direkt nu. Så har vi 16 är lika med 25. Multiplicerar med a upphöjt till 2. Så har vi, om vi tar båda led med 25. Där 25 också. Så har vi, så har vi 16, 25 delar, är lika med a upphöjt till 2. Sen tar vi roten ur båda. Så har vi 4 femtedelar. A upphöjt till a är lika med a. Eller 0,8 är lika med a. Där vill jag redan. I är lika med 25. Och det skulle sjunka ju. Den sjunker med 8%. Än 20%. Förlåt. Upphöjt till x. Där är vår ekvation.